Ja, det blir inget långkärn idag, men skit i den lilla horan just nu. Nu har vi lite andra cares in the world här. Vi vet ju hur sådana här små forsmynningar kan vara ganska matnyttiga. Vi kan se inte minst här. Vi har gjort några schyssta hopp så här långt, så vi får se om det kan bli ett till kanske. Har ett nytt jerkbait som gör premiär här nu och inte minst att en ny tafs också ska vi påminna oss om, som redan nu blir krokig. Det är för jävligt. Nej, du ska inte in i näckrosen. Nej. Precis sånt där som inte får hända. Men du Lamotte, vad tyckte du om det här då? Nu får in i näckrosorna. Det är precis sånt som inte får hända. Mitt arbete för gäddan har varit långsiktigt. Det började redan innan ni föddes. Ajajaj, det är så här det inte ska vara. Ja, men nu. Så vågar vi väl säga 5 kilo här utan att skämmas. Jag tror vi lugnar oss där. Det här ska bli en bra start.